Vilket pris ger den största intäkten? 40, 60, 80 eller 100 kronor per kilo. Så då får vi titta här då. Jag tar och skriver här då att intäkten. Och så sen så gör jag en tabell över det här. Och så skriver jag intäkt här. Och så sen skriver jag priset här. Och så börjar jag med 40, sedan 60, sedan 80 och sedan 100 kronor per kilo. Då. Så och så sen så intäkten. Det styrs ju då av priset multiplicerat med efterfrågan. Så om priset är 40 så går jag upp och ser hur stor efterfrågan är. Så då får jag 40 gånger 60. 4 gånger 6 det är 24, 24 och så två nollar så det är 2400 kronor, 60 kronor per kilo så har jag då 60 och så sen så tittar jag här hur står då? Ja, då det efter frågan då? Jag har 50, 6 gånger 5, det är 30 och så sen två så det är 3000 kronor. Sedan då pris per kilo 80 så tar jag 80 och så tittar jag okej okay, om priset är 80 kronor per kilo. Hur stor är det efterfrågan då? Ja, då är det 40 kilo. 40, 8 gånger 4 32. 3200 kronor och sedan då 100 kronor per kilo. Då tar jag 100 så ser jag hur stor efterfrågan det är. Då är det 30 kilo. Och då tar jag 1 gånger 3. Det är 3. Och så sen har jag 3 stycken 0. Så den största intäkten, det får jag ju här. Se om jag får till överstrykningen. Den får jag ju här. 3200 kronor. Så svar här: då. Priset. 80 kronor per kilo ger störst intäkt.